Hej, hej och välkommen tillbaka. Nu var det ett tag sedan jag spelade in en video. Och det var ett tag sedan jag var här överhuvudtaget. Men jag har inte haft ork. Det är många som har frågat vad jag tagit vägen. Och det är så att efter semestern jag hade för 2 veckor sedan var det väl. Så har inte jag haft. Efter det har jag inte haft ork att hålla på. Semestern tog ut min kraft, att säga, av någon konstig anledning. Fast det skulle vara tvärsom. Men jag har ändå varit sjuk. Jag har haft personliga bekymmer som jag inte skulle vilja berätta här. Och det. Så därför så har det dröjt. Och därför har det inte blivit någon påskmat heller. Jag funderade på att jag skulle gjort 2 olika påskmåltider. Men tyvärr, det får bli nästa påsk. Men jag känner att jag lär komma ut med en video idag. Så då rotade jag i arkivet jag hade och hittade en video som jag spelade in i augusti förra året. Som jag inte har lagt ut. Och därför ser jag ganska långhårig ut i den videon. Och det gör jag även nu. Så med det då så hoppas jag kommer tillbaka snart igen. Jag börjar känna mig lite bättre och krigare. Och jag tänkte vi skulle baka limpa, tänkte jag. Så över till mig själv för ett halvår sedan. Så håll till godo, ses vi. Hej då. Hallå, idag tänkte vi skulle baka limpa, i alla fall jag ska baka limpa. Och jag börjar jobba den 3 augusti, så när den här videon kommer ut har jag jobbat någon dag. Och jag tänkte att jag skulle ha någon limpa med mig till, som frukost till jobbet. Då tänkte jag att då ska jag baka en limpa. Och den här maskinen jag ska använda har jag haft i nästan 3 år. Så det har haft långt innan jag började med YouTube. Så jag tänkte använda bakmaskinen. Och det är ganska enkelt att bara lägga in alla ingredienserna och trycka på. Men jag tänkte visa mig hur jag gör min limpa, så då kör vi. Jag har 2 deciliter lantbrödsmjöl. 5 deciliter vanlig vetemjöl. Ljussirap. Brödkryddor. Olivolja. Och vatten. Och jäst. Så allt det här ska in i maskinen och sen så sätter vi igång. Det här är en Wilfa, alltså samma märke som jag har på kaffekvarnen. Och den här är bra. Den är grymt bra. Det finns 13 olika program på den. Så man kan göra vitt bröd, man kan göra kakor. Så man kan göra sockerkakor här. Men igen så är det en lösbar bunke med en degkrok i. Som man kan ta bort, som limpa kommer vara här i. Så då börjar jag med hälla i vattnet. Så. Och sen olivolja. Och sirap. Så lantbrödsmjölet. Så. Och vetemjölet. Så. Och så ska man ha 1,5 tesked brödkryddor. Så. Och lika mycket jäst.
Och den här gästen är ju i full form, så enkelt använda din maskin. Ringer telefonen här. Så syns det. Allting där ligger i maskinen och ser bra ut. Lägger upp på locket. Och sen sätter vi på kontakten. Och jag tänkte vi skulle ha an på 1000 gram. Alltså ett kilo steg. Det är bra. Första, vitt bröd. Ja. Och sen ska det vara så temperaturen är okej. Okay. Där 3:15. Då trycker jag på start. Så. Då kommer vi tillbaka om 3 timmar och 15 minuter. Så där, då har det gått 3 timmar och 15 minuter. Så nu ska vi se om limpan är klar. Öppna locket och kollar. Så. Så. Där ska vi försöka vända på den. Så. Nöjd delkroken kvar i limpan. Så den tar vi bort på en gång medan han är varm. Så. Så, nybakad limpa. Så har jag gjort min egen limpa. För mig går det jättebra att ha så här, men ni kanske gör limpan på vanlig assistent. Jag har en sån uppe på hyllan här också, men som sagt, den här sköter sig själv så man behöver inte hålla på och passa den. Så, jag ska bara försöka ordning kvällsmaten då, så är det bara upp och jobba sen. Men det var allt för idag. Ha det bra, ses vi i nästa video. Hej då!